God dag igen. Vi tar och tutar vidare och pratar lite mer om de olika steg som vi går igenom när vi ska analysera någonting. Hur gör vi för att skapa oss en riskanalys? Vi behöver titta på vilken omfång vi ska ha. Vi behöver definiera vad är yttervärdena, vad ska vår säkerhetsanalys gå igenom och inte så att säga. Vi behöver identifiera våra tillgångar, vad är det för processer vi har. Vi behöver identifiera hoten, värdera hoten och vi behöver identifiera och bedöma de sårbarheter som vi har och vi behöver göra en riskbedömning för det här. Så några steg har vi framför oss för att göra vår riskanalys. Ska vi börja från början? Ja, det kan vi ta och göra. Definiera omfånget. Är det någon som känner igen bilden? Hoppas det. Det här är ett tydligt avgränsat område som vi har att röra oss med. Vi behöver sätta vad är gränsen. Vi kan inte göra en riskanalys för hela världen samtidigt. Det vore en liten stor uppgift att ta sig an. Vi behöver definiera vad är det för omfång som vi har vår riskanalys. Vi behöver rita ett litet diagram som definierar vilka tillstånd vi har och hur kommer vi mellan olika tillstånd. Vad är det för yttre gränser som vi kan tänkas ha? En enorm atombomb som smäller och förstör hela världen, det är kanske inte riktigt där vi behöver lägga våran gräns. Någonstans behöver vi skapa oss en yttre parameter, ett yttre område, och inom det här området gör vi våran säkerhetsanalys. Så vi behöver definiera vad är yttervärdena, vad är gränserna för det här. Nästa steg, identifiera de tillgångarna vi har. Det finns många olika typer av tillgångar som vi kan tänkas ha och vi behöver identifiera vilka är våra tillgångar. Det kan vara hårdvarutillgångar, det kan vara programvaror, människor som använder det här. Dokumentation av saker och ting som vi har gjort, det är en tillgång. Alla immateriella saker som goodwill, kundrelationer, bilden som allmänheten har av organisationen och så vidare. Det är alla tillgångar och de behöver vi också identifiera. Nästa steg, värdera hoten. Att värdera hoten är ytterligare en sak. Vi har ju identifierat våra tillgångar. Vi behöver nu identifiera vilka hot, vilken är hotbilden mot de här tillgångarna som vi har. Hotet, vad har vi för hot mot till exempel vår data som vi har lagrat? Om vi förlorar konfidentialiteten, vad händer då? Om vi förlorar integriteten, vad händer då? Om vi förlorar tillgängligheten, det vill säga någon kör en denial of service attack mot oss, vad händer då? Att identifiera de här hoten som vi har framför oss, det är en sak som vi behöver därefter göra så att säga. Vissa tillgångstyper är bara intresserade av till exempel förlust av tillgängligheten, det vill säga någon kör denial of service på oss. För vissa tillgångar så det enda hotet kan vara det där. För andra tillgångar så kanske det enbart är konfidentialitetsaspekterna som är av vikt så att säga. Så att återvända till de här CIA, Confidentiality, Integrity och Availability. De återkommer stup i kvarten, de här orden. Vi behöver bedöma effekten av ett hot som vi pratade om alldeles nyss. Låg, mellan, hög, critical är bra saker att använda sig av. Bra ord att använda sig av när vi hanterar och pratar om värdering av hot. För tillgångarna vi har identifierat behöver vi också skapa en hotbild emot. Vad är det för olika hot som kan tänkas hända de här sakerna? Det leder oss fram till vår processanalys. Varje företag eller organisation har ju processer. Alla företag arbetar med hjälp av olika processer. Man kommer fram någonstans genom att nyttja sina
interna processer. Många av de här processerna som man har, de är ju såklart kritiska för den verksamhet som man försöker bedriva. Vissa processer ligger närmare så att säga bolagets kärna än andra så att säga. Så att identifiera vilka processer kan vi se som kritiska, vilka processer är viktiga för företagets, vad ska jag säga, fortsatta levnad. Att identifiera de här, det är en bra grej. Att hitta vilka processer är grundläggande, vilka bygger företaget på. Att titta på de tillgångarna som de här processerna behöver, det är också en sån här viktig sak. Att utgå ifrån företagets olika processer kan faktiskt vara en mycket bra del att grunda riskarbetet på. Om vi tänker på ett företag och tittar på företagets processer, så kan vi utifrån processerna som företaget använder sig av hitta vilka är de tillgångarna som bygger upp processen. Om processen är sälja bilar exempelvis, vad behöver vi för att kunna genomföra processen sälja bilar? Jo, för att kunna sälja bilar så behöver vi bilar. Och vad behöver vi för att göra bilar? Och vi behöver lokaler, vi behöver det och vi behöver det. Och så vidare. Att utgå ifrån processerna för att utifrån processerna kunna identifiera vad är det för delar av bolaget som är viktiga så att säga. Så processerna är jättebra utgångspunkt att använda sig av när vi ska göra den här riskanalysen. Ett par ord om sårbarheter. Vi behöver ju identifiera sårbarheterna i den här basfunktionaliteten, om vi kallar den så. Basfunktionaliteten, det skulle vara det som bolaget behöver för att kunna göra sin grej så att säga. Att identifiera de här sårbarheterna som finns mot basfunktionaliteten helt enkelt i företaget. Vi gör riskanalyser mot befintliga system, och de här befintliga systemen, de har ju sina kända säkerhetsåtgärder, de har sina svagheter att identifiera de här. Att utveckla nya system, ja det kan man ju göra med hjälp av, det finns ju faktiskt, man behöver definitivt inte uppfinna något hjul på nytt så att säga när vi jobbar med säkerhetsarbete. Det finns jättemycket bra praxis inom området. ISO-certifieringar är väl ett ord som man kommer på rakt upp och ner i alla fall. Det finns flertalet ISO-certifieringar som hanterar framtagandet av system, och det finns dessutom ISO-certifieringar som används för att just kunna göra sårbarhetsanalyser, och det finns ISO-certifieringar som du kan få när du har gjort ett sårbarhetsanalysarbete och du har en säkerhetsarkitektur värd namnet så att säga. Det finns certifieringar att tillgå och det finns jättemycket dokumentation om hur du kommer fram till en bra miljö. Vi behöver ta reda på, för alla de här hoten, så behöver vi ta reda på vilka sårbarheter har vi. Hur kan man utnyttja ett sånt här hot? Att själv, vad ska man säga, attackera sina egna system, ett jättebra sätt man kan använda sig av för att ta reda på vilka hot finns det, hur kan man nyttja hoterna och hur är sannolikheten för de här olika hoterna. Det finns vissa attacker som är billiga att genomföra, det finns vissa attacker som är dyra att genomföra. Billiga attacker, hur skyddar vi oss mot dem? Kanske med hjälp av billiga motmedel. Dyra attacker som är definitivt mindre troliga att de händer, hur skyddar vi oss mot de där attackerna? Att kunna titta på de här olika sårbarheterna som vi kan tänkas ha och därifrån göra en kvalificerad gissning på hur de olika säkerhetsnivåerna är. Det är en bra grej. Riskbedömningen, ja. Vi behöver ju bedöma alla de här riskerna som vi har. Om vi har
tillräckligt mycket korrekta sannolikheter och hotvärden för saker och ting, så kan vi helt enkelt göra som så att vi multiplicerar effekten av hotet med sannolikheten av hotet, och då får vi en siffra på hur troligt är det här hotet att kunna hända, och vi kan då sätta upp det här i en graf och helt sonika få reda på vad är det för saker som vi behöver lägga krutet på först och främst, så att säga. Multiplikation av sannolikheten med impacten ger oss ett värde på var behöver vi lägga krutet härnäst, så att säga. Risker finns och risker inträffar. Saker och ting går inte rätt alltid. Risker och hot kommer att nyttjas och kommer att bli verklighet för alla organisationer. Saker och ting går aldrig som på räls, eller ofta går det på räls, men ibland gör det inte det. Saker och ting händer och vi behöver ha en plan för vad vi ska göra när saker och ting går fel. Vi har en risk, och hur gör vi för att hantera den här risken? Vår respons, så att säga, på risken kan vara många olika saker. Vi kan undvika risken helt och hållet. Vi kan strunta i att göra det där. Det där kan vara farligt. Det där kan medföra en risk. Så vi gör inte det där. Vi bestiger inte det här omöjliga berget. Därför att det innebär en risk. Vi undviker risken. Vi kan acceptera att risken finns och gör ingenting åt det. Vi kan använda olika typer av säkerhetsåtgärder för att minska, så att säga, riskens impact, så att säga. Vi kan reducera risken och vi kan överföra risken till någon annan. Det är ett väldigt vanligt sätt. Istället för att till exempel husera webbshoppen på datorn hemma i källaren, så kan vi kanske lägga ut det på ett bolag, ett yttre webbhotell som hanterar vårt försäljningsbolag via nätet, och på det sättet kan vi då överföra risken eller transfer våran risk till någon annan. Det är också ett väldigt känt sätt, ett vanligt sätt att lösa det på. Vi lägger ut eller vi outsourcar någonting, vilket också innebär att vi outsourcar risken, men även hanteringen av risken till någon annan. Det finns många sätt, som sagt, att hantera risker på. Om vi hoppar in på nästa sak, säkerhetsåtgärder. Vi använder ju olika säkerhetsåtgärder för att på något sätt minska sårbarheten mot saker och ting. Eller vi kan använda olika säkerhetsåtgärder för att minska sannolikheten för att saker och ting kan gå fel. Om vi har viktig data exempelvis, så kan vi minska sannolikheten att det här ska utnyttjas genom att till exempel bättra på skyddet. Vi kan minska sannolikheten för att någon försöker, och vi kan minska sannolikheten för att någon framgångsrikt, så att säga, ska komma åt det som vi vill skydda, helt enkelt. Vi kan minska påverkan, vi kan använda oss av en brandsläckare i närheten av där saker och ting kan tänkas gå fel. Det finns många olika säkerhetsåtgärder som vi kan använda oss av för att helt sonika minska sårbarheten i våra system. Riskerna finns och riskerna behöver vi på något sätt hantera. Vi behöver identifiera säkerhetsåtgärderna som vi ska ta. Vi behöver bestämma oss för hur vi ska hantera de olika säkerhetssakerna. Vi har ju identifierat massvis med olika risker. Vi behöver bestämma vilket skydd är lämpligt i det här fallet för att ta hand om just den här risken som vi ska ha. Om vi har ett stort hot emot oss, om någonting seriöst
fel händer. Vi behöver kunna på förväg ha en plan för hur hanterar vi den här risken. Om alla våra hårddiskar brinner upp, hur återställer vi det här? Om nyckelpersoner i bolaget bryter benet och inte kommer till jobbet på 4 månader, hur hanterar vi det här? Så riskhanteringen innehåller så mycket mer än hur sköter vi backupen, så att säga. Att ha offsiter, att ha temporära lokaler vi kan använda, att tänka igenom så mycket som möjligt, hur kan vi låta verksamheten fortsätta trots att någon typ av haveri har inträffat. Att hantera det där, att ha en plan från början, hur ska vi göra när saker och ting går fel? Iteration, ja, iteration är en del som definitivt har med säkerhetsarbete att göra. När du har gjort en riskanalys och en sårbarhetsanalys, när du har identifierat tillgångarna, kommit fram till en policy, gjort din säkerhetsplan, du har en säkerhetsarkitektur och du har implementerat det här. Det här säkerhetsarbetet är, hör och häpna, ingenting man gör en gång. Säkerhetsarbete, allt säkerhetsarbete är en iterativ process. När du är färdig och du har implementerat din säkerhetsarkitektur, då börjar det normalt sett om från början igen. Då identifierar du dina tillgångar och då sätter du upp en säkerhetspolicy. Efter säkerhetspolicyn så gör du en säkerhetsplan. Planen leder dig till en säkerhetsarkitektur som du implementerar. Säkerhetsarbete är iterativt av naturen. När du har gjort någonting färdigt, då börjar du helt enkelt om. Identifiera eventuellt nya tillgångar som har tillkommit sedan du gjorde din riskanalys förra gången. I och med att du har kommit fram till en säkerhetsarkitektur som du har implementerat, så har du troligtvis ändrat saker och ting i ditt befintliga system. Och när jag säger system i det här fallet så menar jag organisationen i stort, så att säga. Organisationen i stort kanske i sig har förändrats. Det kanske har tillkommit många nya medarbetare. Vissa har kanske lämnat bolaget, vissa har bytt bolag. Du har kanske ändrat affärsmodellen aning. Du kanske tjänar dina pengar på ett annat sätt. Det finns mycket som kan ha ändrats under tiden som du gjorde din säkerhetsanalys. Så det är hög tid att börja om från början och låta säkerhetsarbetet bli en iterativ process där du upptäcker nya saker hela tiden. För att runda av det här med säkerhets- och riskhantering, så det finns jättemycket jobb man kan göra på det här området. Säkerhetsanalyser på det stora hela är ett ganska stort område. Företag idag lägger stora resurser på att ha ett bra säkerhetsarbete. Många nya produkter tas fram med säkerhet i baktanke. Säkerhetstänkande börjar bli en mer integrerad del av framtagande av olika system. Säkerhetstänket ligger ofta i bakgrunden redan när man tar fram processerna för hur man genomför sitt arbete. Och säkerhetstänkandet går, vad jag tycker, en bra framtid till mötes. Det finns många spännande yrken att välja inom det här med att göra säkerhetsanalyser. Säkerhetsanalyser är ett eget område inom datasäkerhet, skulle jag vilja säga. Och det finns många företag som enbart lever på att göra säkerhetsanalyser och riskanalyser åt andra bolag. Det är väldigt, väldigt spännande. Man får se väldigt många olika miljöer och jag kan definitivt rekommendera det som ett arbete.
Jag hoppas att ni har fått en liten inkörsport till vad säkerhetsanalysarbetet handlar om. Och med de orden så tackar jag så hjärtligt för mig. Och så ses vi nästa gång. Ha det gott. Okej.